Ja, nu ska ni få höra här vad dålig kvalitet kan ställa till med. Max Bergeren i Stockholm, han har en Renault Scenic, årsmodell 2004. Alla fönsterhissar, det här är en fönsterhiss, den sitter här inne i dörren förstås. Alla fönsterhissar på bilen, 4 stycken, alla har gått sönder. Från början betalar Renault reparationerna, men inte nu längre. Och det kostar 6 000 varje gång en fönsterhiss ska lagas, berättar han. Först rasade ena bilrutan ned. Ja, det räcker med att jag stänger till dörren då. Så smäller det till och sen så glider fönstret ner ofta en bit först. Därefter så sjunker det ner helt och hållet i dörrfodret här. Ett år och 1000 mil senare rasade nästa bilfönster. Max tejpade upp rutan, man vill ju hindra att det regnar in. Även den fönsterhissen tog Renaults bilverkstad på garantin. Bilen var ju bara 3 år. Jag har förstått att det är en plastdetalj som ideligen spricker och går sönder. Och det tycker då Renault som är ägare till det här, eller tillverkare av bilen, att det borde så att säga ägaren själv stå för att laga. Va? Och så rasar det tredje fönstret. Fram med tången och tejpen igen. Nu vill Renault ha betalt för att laga fönsterhissen, så där 6 000 kronor. Max bråkade sig till en gratis reparation. Jag fick ju då känslan av att de skulle fullfölja och även ta tag i kommande problem framöver. För de kom 1000 mil senare. Då rasade den fjärde rutan på Renault. Nu är bilverkstaden omutlig. Nej, nu har de förklarat att bilen har uppnått en så pass hög ålder. Garantin har således precis gått ut. Och milantalet ligger på närmare 12 000 mil. Och därmed så är man helt ointresserad av att hjälpa till. 4 fönsterkrascher på 2 år, där antingen hela fönsterhissen gått sönder eller bara någon liten plastdetalj som byts ut. Renault skyller på väderlek. Det här felet brukar normalt sett hända vintertid när det har isat till och man använder motorn och då knäcker det till. Va? Men i vårt fall så har alla de här incidenterna inträffat sommartid. Lösningen på ständigt havererade fönsterrutor heter steloperation. Reparatörerna föreslår helt enkelt att Max låser fast rutorna för gott. Men då har man liksom inte fått riktigt valuta för det man betalar för initialt. Du vill verkligen att fönsterhissarna ska funka? Det vill vi verkligen, och jag skulle vilja att mina grabbar kan stänga dörren problemfritt och använda även fönsterhissen emellanåt. Jag tycker nog att man borde fundera lite på om 4 hissar går sönder, om man vill leva med det ryktet. Alltså. Ja, det är inte bara Max som har problem med Scenics fönsterhissar. Silla Eklund i Uddevalla berättar att vindrutan på både förarsidan och passagerarsidan har pajat. Den första kostar 4 000 kronor att reparera och den andra 3 880. Och så har vi Nils Tullbrink i Huddinge, samma problem. Renault hade inte tid att reparera då, så han var tvungen att vända sig till en annan verkstad. 5 200 kronor fick han betala. Det här är ju verkligen inte något som ser särskilt bra ut. Nej, det håller jag verkligen med om. Vi beklagar verkligen att det här har hänt, dessa kunder, att de har råkat illa ut. På men alltså, är det dålig kvalitet på grejerna? Vi vet om de här felen, men det drabbar inte alla trots allt. Men vi vet om att just på de här årsmodellerna så är det vissa problem. Men svara mig riktigt ärligt på det. Är det dålig kvalitet på fönsterhissarna? Ja, det är det på de här modellerna som var tillverkade före 05. Så att ni känner igen det. Det är många som har tagit kontakt med er och berättat samma sak, så att säga. Ja, det är flera stycken som har hört av sig. Men nu vi har pratat med rätt många och de här 3 har vi ju tagit fram lite extra information om. Är det rimligt att de ska betala själv när du själv tycker att det är dålig kvalitet på grejerna? Nej, det är inte rimligt. Vi har haft en ersättnings, utöver den vanliga garantin, så har vi förlängt en goodwill-ersättning ytterligare 2 år för det här felet. Va? Så att vi har tagit en hel del av dessa kunder redan, men några har fallit ur systemet. Men alltså, om vi har Max, vi har Silla, vi har Nils. Varför får de betala? På grund av att de har varit utanför de här generösare reglerna. Bilarna har varit för gamla då, har man ansett. Va? Men vi har nu tagit detta på allvar och ser över våra rutiner och hur vi ska hantera det. Vad betyder det du säger nu? Betyder det att ingen ska behöva betala för er dåliga kvalitet? Så länge man är inom våra gränsvärden och vi får bedöma från fall till fall. Men absolut, i Max fall så är det ju såklart när fjärde rutan går sönder och inte får betalt för den, så ska han naturligtvis ha betalt. Men alltså, nu blir det gnet. Alltså, jag fattar det som att det framförallt är, vi säger att det är 2004 framförallt som det har pajat på. Mm.
Hur länge kan man räkna med att ni står för reparationskostnaden? Det blir en individuell inprövning där. Va? Vi har sagt att vi har 4 år goodwill-ersättning för det här, för att vi vet om det här felet. Va? Men sen kan man ansöka utöver de här 4 åren. Och när det är såna här extrema ovanliga fall så kommer vi hjälpa dem. Men vi tar Sidla nu. Hon har en 2004 Renault Scenic. Mm. Den här pajar 2 gånger och det hörde det han om i hennes fall. Någonstans kring 4 000 spänn varje gång. Mm. Kommer hon att få ersättning? Hon kommer att få ersättning. Varför det? Därför att då är det ett extremt fall att hon har drabbats så många gånger och trots att bilen den är utanför gränsen har vi, som vi har ansett det då, så kommer hon ändå få ersättning. Sen är det ju också så här, det är ju betydligt fler än de vi berättar om här. Vi fick in ett tips faktiskt idag på förmiddagen om samma sak. Vad ska de göra? De ska kontakta Renault Sveriges kundsupport för att få hjälp via den vägen. De ska ta kontakta dem och om de säger nej, det här får du inte betalt för, vad är nästa steg? Jag tror nämligen att man ska trycka på er för att pressa er på att fixa alla de här dåliga kvalitetsgrejerna. Okay. Vad gör de då? De kommer få hjälp helt enkelt av oss när det är de här ovanliga fallen som är återkommande där man har fått betala något enstaka eller någon ruta själv trots att det är ett uppenbart fel. Okej. Okay.